Oi. Här var. Masina menan. Ska du ha så? Okej. Okay. Vänta lite. Nu kommer till här så. Ja, tjocka säger du nu då. Placera du. Sen. Sen. Alla får. Visst, visst du? Tror du att det var stas? Känn du att det hinner få? Känn. Hinner man få? Alle må få. Dere har der borte, dere. Så hun må få. Kjent. Dere er så stygge med henne. Dagens fest. Lördag idag. Ja. Det var dagens video.